I kvällens episode av Jakten på den sjätte sans letar Yngvar efter sin försvunna hustru. Han ber om hjälp från de fyra elementer. Jag vänder mig mot Furua. Kära Furu, kan du hjälpa mig att finna något? Nej. Går vi vidare? Jag ber om hjälp ifrån vannet. Nej. Jag ber om hjälp ifrån jorda. Jorda, kära jorda, kan du hjälpa mig att finna något? Nej. Nej, det är inte här. Det är inte här. Du vet att hvis du inte hittar henne snart kan hon bli allvarligt skadad. Ja, men hon kanske blir mer skadad än det var från förr.